Ja, Kim Källström, ett fantastiskt mottagande av Djurgårdssupportrarna här. Berätta hur de här dagarna har varit. Ja, intensiva får man säga. Det är klart det har varit lite så förhandlingar fram och tillbaka och sådär. Som alltid, som Bosse sa i spelaraffärer, det är lite trixande och knixande för att komma i mål. Men sen jag kom tillbaka till Sverige och Arlanda igår och till ett få idag, alltså otroligt mottagande. Det är lite rörd hela tiden sådär, så att där, jag fattade ju att det skulle bli lite uppståndelse. Men att det skulle bli så här, det hade jag nog inte kunnat räkna med, och jag är så otroligt glad. Vi känner väl en viss stolthet i det också, jag menar, det är ju supportrarnas stöd kommer ju från att jag gjorde något bra när jag var här senast, och det är ju målet att försöka göra något bra igen. Man har sagt att det var en del smusslande här när du skulle förhandla och skriva på. Det var det att du checkades in i falskt namn på Clarion och sådär. Vad kan du berätta om de här dagarna som har varit? Alltså det där känns lite som en, vad säger man, en höna av en fjärde, va? Jag tror att Bosse hade bokat i sitt namn och han är inte superhemlig. Så att, men det blev väl en bra story. Ja. Den liksom tog ett varv och ett till. Ja. Och sen ner i Schweiz och vände där också. Så att, nej, det var inte, men det är klart att innan vi når liksom en färdig överenskommelse, så vill man försöka hålla det utanför mediebruset såklart. Så att, det är väl klart att vi inte gick vad ska säga man, Sturegatan fram. Så att, men na, samtidigt, det är lite roligt också. Jag tycker det är väl liksom en del av spelet också att det ska vara så. Jag menar, vi spelare är beroende av media och media beroende av oss och alla supporter liksom för att få ett intresse kring det hela också. Så att, nej, det är lite sportigt ibland. Berätta lite kort om tiden i Grasshoppers. Den blev ju som du sa, inte som du trodde. De lovade en storsatsning men verkade få ekonomiska problem. Sålde de en av de bästa spelarna. Vad säger de om det? Nej, det har ju summerat lite så. Alltså, lovade storsatsning ska jag inte säga att de gjorde heller, utan vi kom dit och vi hade ett bra lag och det började väldigt bra. Vi gjorde första 6 månader väldigt bra, sen började de helt plötsligt sälja av spelare och det var kanske inte en del av planen. Samtidigt så är det en del liksom, jag är ändå bara en spelare och klubban gör ju precis som de vill. Men jag kände väl att jag började komma upp i åren och kände att det började närma sig slut och kände att jag ville inte sluta på det sättet när jag inte kände att det var superkul liksom. Och jag är inte den första spelare som hamnar i ett läge där det inte blir riktigt som man tänkt sig eller som man hoppat. Så att, men de har visat stor förståelse för mig och liksom i den situation jag var och i den åldern jag var, och att också min familj började liksom känna en viss längtan av att komma hem till Sverige. Så att till slut så gick det att lösa på ett ganska bra sätt. Jag menar, jag satt inte heller Grasshoppers i någon jättebra situation, det är jag ju fullt medveten om, men det löste sig på ett bra sätt för alla inblandade parter till slut, tycker jag. Mm. Sen har Bosse lägga på ganska hårt, förstår jag. Han brukar ju kunna göra det med de spelare som han vill ha. Ja, både och. Sådär, det har ju varit rätt. Alltså han har gjort det på ett rätt så smidigt sätt. Han har verkligen lämnat upp till mig och mer sagt att vi finns där om du vill. Mm. Och sen så har jag liksom på något sätt den känslan växt fram här under hösten. Blev lite starkare här efter jul och nyår. Så att, jag ska inte säga att han har legat på heller så benhårt. Och jag tror inte att det var nog rätt taktik kan vara, för att jag tror att man ligger man på för mycket, så det är ett ganska stort beslut så där när man ska flytta hem efter många år utomlands, så då är det rätt behagligt att få ta det själv på något sätt. Efter en lång och framgångsrik utlandskarriär, vad minns du mest? Det är såklart många minnen. Oh, det är många minnen. Det är mycket. Ja, jag vet inte. Väl när man är bra spelare man har spelat med, härliga människor man har träffat, stora matcher man har spelat, arenor, titlar, när man sitter i omklädningsrummet efter att ha vunnit något och sådär. Så att lärt sig något språk här och där och lite andra kulturer, så jag menar det är mycket att sammanfatta, men jag har haft en bra karriär och jag är glad och nöjd och stolt över den. Men det är inte slut än. Jag ska försöka skriva sista kapitlen också. Vad hoppas du kunna åstadkomma här med Djurgården? Ja, att man hade en tung vår sommar förra året och så blev det en fin höst och man kände som man kom tillbaka lite.
ja, men rida vidare på den vågen och sådär. Sen finns det många andra bra lag i Allsvenskan också, så att det kommer bli tuff konkurrens. Men målet är ju att vara med på den övre halvan liksom. Mm. Hur ser du på en del hemvändare? Simon Tärn har kommit hem till AIK och Kristoffer Olsson. Det känns som att Allsvenskan aldrig varit hetare. Nej, kanske. Derbymatcherna då? Hur ser du på dem? Alltså det vet man ju sen förra gången man var här. Det är ju bland det häftigaste man kan uppleva som fotbollsspelare i Sverige. Så att när jag ser fram emot det, känns som det är dags att Djurgården vinner det derby också. Mm.